Så för norskastet vi det vara klara efter. På det sista tingen horna ganska. Nästa skrån är en brukare. Vi har gjort att vi samla spurningarna till 18 år. Vi har hört den nästa som är skrånen. Mera Klein Johansen kommer att fortälja om sina rönter vid Nissan Leaf. Kjørsva. Takk for det. Ja, jeg er Märta Klein Johansen, og jeg har en Nissan Leaf-bil, akkurat lukket som Tanja Gunnar. Han ser etter Leaf Ascenta, mun etter en Connecta, og her er faktisk øyla lydel måneder ta en bare bilen. Mun er så kjøpte i oktober i 18, og da vi kjøpte bilen, da fikk jeg vite at han stod att vi köra 240 kilometer, men att han är förjung kör nog lära 140-200 kilometer. Och det passar också väl, vill jag säga. Tas med månaden kommer jag Gunnar är nog Gunnar han kör bojarköring och är pendla. Jag kör långt, bygg vid Syrgata och jag arbetar i Arjon och så kör jag till Syrgata. Så är det 140 kilometer. Jag kör till arbets och har matat på det. Plus så onkel under köpa in och allt möjligt fjäs. Och att man lite någon arbetsdag så är cirka 40% efter att batterien kommer om sommaren och det ligger om 20% om etern. Och det är så en Nissan Leaf i 40 kilowatt som jag har. Och jag har alltid själv kör något spänt. Men jag vet inte kör lugga pent som jag alltid gör. Men det är så. Ja. Jag ska meningar. Och tar man kör så mycket nästa som jag gör så må man løa bilen, nok så ofta, særlig at man hever en bil som ikke kører lukka lengt, som tar nødjaste bilene ikke. Så vi har finnet en heimaløse, og så jeg kommer hjem med arbeid, så setter jeg stikkeren i bilen, og så tenner jeg 4 snitt lunsjene, og hun stender alltid til klokken 7:30 i morgen, ta for jeg sted til arbeids. Og det er faktisk en arbeidsdag, at jeg gjør det, om jeg har glemt det. Eller och det har haft han i 2 år nu. Och så är det allmän lösningar. Jag har faktiskt omgående brukt AC-lösningar. Och vi har haft bilden 2 år. DC-lösningar, alltså här showt-lösningar, har vi brukt. Jag provar hitcha det första året vi tog upp bilen, brukte vi denna 12-färger. Så tar man här en hemma-lösning så tycker vi de flesta brukar henne som oftast. Det är ju den där billigaste maten att löpa. Vi är faktiskt en småbarnsfamilj. Och det är näck som har spurt mig hur rycker och en elbil till som familjebil. Myten är också näck var, så jag kan säga att första elbilen var nog så picka lite, men tar det blir väl rymligare och jag har alla just nu. Vi har 2 bilar med tjockon. En Nissan Leaf elbil och så har vi en Toyota Auris station car som är en car. Och vi brukar faktiskt alltid Leafen tar vi färgsten i vikskiften. Med en Soringar så vi det för ofta vikskiftstur och här har vi bara stora vagn och sång till sonen och sånt som man klappar samman och vi tar koffert och allt i bilen. Så det är öliga rymliga bilar. Han faktiskt rymligare än en Toyota Auris station car. Så vi där vi öliga gläf igen. Men nu är det att vi tar 2 småbarn och sätterna är då jävligt stora till småbarn. Så här passar faktiskt ungen att sitta i mitten sätterna i 18-4. Och det är ju vanligt i personbilen. Självt om han är väldigt rymligare. Så vi har faktiskt begränsat på att köpa en större bil. Det är här vi är då. Och nu. Och så har vi faktiskt huggit efter en som för att komma nästa år en elbilar. Och vi köpte bilen så körde jag sån uppkör. Nya läge är att börsta och gå efter och arbeta i hamn. Så är det alltså en dieselbil. Det är bara en chaufför. Min drömmer om en elbil blir så det är inte student. Ta hej en bil, så till ner och läsa. Ta så inte bruk för bilen. Så då jag kom hem efter. Så fick jag köpte min första bil, det var 20. Och det var en Toyota Yaris. Jag fick det lite bilar, ekonomiska. Och han hej i Sintemorgon ett år. Så sålde vi han.
Och så tar jag fick fast där i 2018. Vi gick då och fick arbeta i hamn. Så valde vi att hitcha en elbil. Tog att ta i 2015 då jag flyttade hem och skulle köpa en första bil. Ta helt i körliga värnackar bilar som näktat han tar med som är hej till att köra hampla längt. Så vi valde en Nissan Leaf bil. Men hon var inte alla grädda tog den här månaden få han. Så inte ta så hade vi en Nissan Pulsar löjebil. Och det är en rättlig ekonomisk bil. Det är också stort till Gunnar brukte akkurat den samma att se på möte vi. Och omlöj 1200 kronor i diesel brukar en sån om månaden mellan Göte och Archer och tar en öde ekonomisk. Alltså ordentlig ekonomisk. Så jag vill inte säga att det är för jag vill inte säga att det är för högt, vill säga. Och det var så sommar 2018 och så i oktober och i 18 ta kom Nissan Leaf. Bilden. Det är så bara att han blev kört i överblick i vår så brukar jag kom värda första året vid detta bilen. Den översta linjen här hon visar att en dieselbilar, vi ser köra ta farliga som ger vi en ordentlig ekonomisk bil så är det liksom 1200 kronor mellan Göte och Archer som är bruk. Den bruna linjen som kommer under här det är förbruket med inom bilen vid elprisen så var det 1 krona och 90 kilowattimmar. Det är värprisen alltså hackar oss inte så igen ja. Men tar varann till. Och den gula linjen under här, hon låg stackar en ballong nere och det är tog att det här är temperaturen som vi får nu tar vi till här den här särstärka elmätaren som gör att man får den billigare elprisen. Så vi till vanlig elprisen så brukte jag Emial och månaden att köra från Göte till Havn eller Archer och efter 260 kronor om månaden. Och vi till särstärka elmätaren så får det ner av 540 kronor Emial om månaden. Vi till billigare elprisen. Så bär vi folk den gröna elmätaren, som det kallas särstärka elmätaren, så var en spärring här på 2470 kronor till året. Och spärringen i hela tiden från diesel till el. Vi typ billigare elprisen. Alltså 2620 kronor. Ta första år. Vi tar elbilen. Så det är rätt längre. Och man ser att svingar sin dörr. Kostar nek, det kostar tjockon om sommarmannen ta är det nek lackret höjdare, det brukar man ta minne. Och ja. Så elbilen han är nek billigare i drift än diesel. Men kvart för studiet nästa år. Till att nästa år ta först införkär vi uppröjtas nog så nek. Alltså för min farlöj. Det är faktiskt inte redan vi såg en elbilen att göra, men det är också intressant att komma att täcka det här dömes som vi får komma vid nu. Den billiga elprisen som vi snackar om till den goda linjen som går i jökna till bruna. Den billiga elprisen. Så den goda ökning som är nyast, att det är halveringen av elprisen. Tog jag min farlöj till Archer för akkurat i helt tar jag tunneln öppnar. Och det bruna hade så tunnelstjad. Så det var dyra som jag kallar arbets. Det var det. Så pendlingen som är, hon får från 530 kronor månaden och mer till 3000 kronor månaden. Så men det var alltså en show som är. Så onkel också säger okej så först då kör den gamla vägen. Men jag räknar faktiskt vi att jag färja brukar. Efter tunneln alluga väl. Jag hoppas ordentligt att jag vet för kött ner efter bruset. Men jag vet inte för jag brukar tror jag att spar tog i östen pengar själva tar man en smapat den familjen. Så. Ja. Så nystövan tjockon är att vidare öliga för bilen. Fantastisk bil. Krafta väl. Ordentligt dålig bilar. Från diesel till el vi ser stacken elmålare. Så sparade vi 2620 kronor. Ta första året. Men spärringen från diesel till el, hon försökte att lacka till 2000 farlöjen som är för att stittas vid Estertunneln.
Men jag lukar kjolt om SL-tunneln så vill det billigare som akkurat han vid en elbil än vid en dieselbil. Och vid omhuxas att jag kan köpa en större bil och det här är helt säkert en elbil. Tack för det.